Hej! Idag tänkte jag att jag skulle berätta något om mig själv, tror jag. Jag tänkte prata om att våga vara sig själv. Och kanske inte att våga, men att lära sig vara sig själv. Jag vet inte riktigt vart jag ska börja någonstans, men det känns relevant att prata om det här med att vara sig själv, eller att våga vara sig själv. Det är svårt, jättesvårt. Och jag kommer ihåg när jag gick i skolan, i högstadiet speciellt, då minns jag att jag var en liten kameleont nästan, eller så. Jag kunde vara med om så här coola... Sofia och Jack skulle ut i skogen och gå på skogspromenad. Jag skulle inte följa med för att jag gör lite andra saker. Typ redigera film och sånt. Det jag sa här i videon som du tittade på, jag har inte sagt det än för jag klipper bort det och lägger in det här istället. Jag rörde till det lite. Det jag skulle komma fram till, det var att jag när jag gick i högstadiet kunde röra mig ganska fritt emellan olika grupperingar. Om vi tänker typ sportfånar, cheerleaders och nördar, om vi ska vara lite amerikanska. Så förstår ni vad jag menar i alla fall. Jag kunde röra mig fritt. Vi går vidare. Så... jag var accepterad överallt. I alla fall är det så jag minns det. Alltså, det kan vara så att jag var väldigt dålig på att läsa signaler också. De kanske inte alls ville vara med mig. Men det var ingen som var dum mot mig än. Och jag hade en väldigt bra tid i högstadiet. Men vad jag tänkt på mycket. Inte bara då, utan alltid i mitt liv. Liksom. Det har ju alltid varit så här att jag liksom har på något sätt varit accepterad i många olika klickar. Eller vad man säger, många olika gäng. Ni vet vad jag menar. Jag smälter in ganska bra, tror jag. Jag gör inte för mycket väsen av mig och jag typ säger rätt saker, antar jag. Men det är också någonting som inte är så himla bra. För att anledningen till, jag har tänkt på det här i veckan. Anledningen till att jag passade så bra in i alla gäng, eller att jag kunde flyta runt som jag ville, det var ju för att jag var väldigt bra på att anpassa mig och kanske inte vara mig själv, utan mer förstå vilken typ av person jag skulle vara med vilken typ av människor. Och det är så här, det är ju ingenting att skryta med. Det är ju nästan lite pinsamt att säga det. Vem är jag då liksom? Jag är bara någon som flyter med. Och det här är någonting som har varit i alla år och är fortfarande till en viss del. Jag tycker att jag har blivit bättre på mig och jag försöker vara bättre på att lyssna på mig själv och vem jag är och liksom ha min egen person. Men det är svårt att brytas ut. Känner ni så? Eller är det bara jag som sitter här nu? Och känner så, jag vet inte. I alla fall, en av de största anledningarna till att jag startade min YouTube-kanal och väljer att göra det här på det sättet, det är ju som jag berättade typ i min första eller andra eller tredje video, att jag vill hitta mig själv och verkligen hålla mig till, alltså spika upp någon jävla bild av mig för mig själv, så jag vet, den här personen är jag och den här typen av musik gör jag. Dels vem jag är musikaliskt och dels vem jag är som person och artist, ni vet, jag tycker inte om att säga artist, men liksom, vem jag är på riktigt. Och jag tror att mycket av anledningen till att vi är här och att jag har den här YouTube-kanalen och att jag forskar i de här frågorna är just för att jag inte riktigt vet, för att jag har alltid varit så här. Och liksom, jag kan komma ihåg från högstadiet hur, om någon kille sa någonting till mig till exempel, så tog jag väldigt illa upp och jag tog verkligen till mig av allting de sa och bara sög in allting som en svamp och antar jag tänkte att okej, det är så här jag ska vara. Jag måste ändra på det här med mig själv och så måste jag vara så här med för att passa in. Och det slår mig först nu när jag sitter där och pratar om det, att det är det som har varit grejen, att jag har ju alltid velat passa in. Och det har varit samma med musik, att när jag gör musik vill jag göra musik som alla gillar. Men som jag sa, den här YouTube-kanalen är ju mitt försök att hitta mig själv, som vi har pratat om. Hej, det är jag igen. Det jag säger i den här videon, allt har ju blivit bättre sedan jag började min YouTube-kanal. Så allt jag gör, det ger mig på något sätt en identitet och det gör att jag kan vara säkrare på vem jag är. Jag ville bara säga det också. Vi går vidare igen. Och jag tror att även om jag sa förra året vid den här tiden när jag satt och planerade det här och gjorde mina första filmer, jag tror det var vid den här tiden, att jag liksom kände att jag hade hittat min musik och att jag hade... Men jag är inte helt säker på att det var så, för att nu känner jag mer... Sen ändras det väl en person, såklart. Men jag var fortfarande kvar i det lite att man ville att alla skulle tycka det är bra. Så är det ju alltid. Man vill att folk ska tycka om ens musik som man sitter och sliter med och skapar. Så är det ju. Men den här gången, nu när jag skriver musik i veckan här till exempel, då är jag verkligen... Vi kan väl hoppa att vi är på en gång innan jag svävar iväg. Ni vet ju hur jag är. Och sådär. Min poäng med det här var att igår när jag satt, då slog det mig att... gångerna när jag verkligen är mig själv, helt ofiltrerad och bara lyssnar på vad jag känner och vad jag vill. Ingenting från omvärlden som bryter in eller som styr mig på något sätt. Det är när jag sitter och gör musik. Inte precis i början. När jag börjar skriva en låt, då tänker jag,
okej, den här skulle nog kanske någon kunna tycka om. Ofta tänker jag på någon person, typ till exempel Sofia. Det här skulle nog Sofia tycka om. Och sen kan man skriva en låt till den personen. Men efter ett tag, när man har skrivit lite och man börjar spela in och man börjar prodda och man bara går djupare in i musiken och för att hitta det där som inte finns, som man på något sätt måste hitta och skapa, flumma sig fram till. Nej, men då är jag mig själv på riktigt. Så det är lite intressant. Och det är enda gången jag kan tänka mig att jag är det. När jag gör mina filmer, då tänker jag ju på er. Kommer ni tycka det här är bra? Kommer ni tycka att jag är för långsam, att jag pratar för mycket? Idag pratar jag för mycket, men det skiter jag i. För att idag är det en pratvideo som vi... Så därför vill jag väl egentligen bara säga till er att om ni känner som jag, att det är väldigt svårt att hålla sig till det vad man är utan att liksom försöka anpassa sig för att passa in någonstans, då kan det kanske vara bra att hitta den där grejen som du tycker är jättekul. Fördjupa dig i den, dyk ner i den, begrav dig i den här grejen som du tycker om så mycket och gör det. Så tror jag, i alla fall är det så för mig, att du kommer sluta tänka på vad andra människor tycker. Och det är väl ändå ganska fantastiskt. Sen är det ju såklart bra att kunna anpassa sig i vissa situationer. Jag är på förskolan och hämtar Jack till exempel, då kanske jag inte ska gå dit i kalsonger. Så, men det är en annan, det fattar ni ju. Det var onödigt av mig att säga det. Och förstår, men ni vet. Det går i alla fall väldigt bra med låtarna. Och jag måste nog ändå, så här, jag vet inte om jag ska varna er eller om jag ska locka med det här. Men jag tror att ni kommer bli lite överraskade. Det kommer inte låta som förut. Någon låt gör det. Och jag är osäker på om jag låter den vara så. Det här låter mer Josias. Eller ja, Joakim. Eller vad ni nu vill kalla mig. Men det är mer ofiltrerat. Ska den här videon heta ofiltrerat? Förstår ni vad jag menar med ofiltrerat? Jag har inte tänkt på så mycket vad andra ska tycka. Utan bara försökt göra det precis som jag känner. Känner jag att det ska vara en superhäftig synt till exempel. Då slänger jag på det, utan att krångla med det. Och vill jag bara vara en akustisk gitarr, då är det bara en akustisk gitarr. Och så har det alltid varit såklart, men ja, jag vet inte. Det känns väldigt bra, som att jag på något sätt hittar mig själv i detta nu. Det var egentligen allt jag ville säga idag. Tack för att ni har tittat, hoppas ni får en jättefin fredag. Prenumerera gärna om ni vill, om ni inte redan gör det. Så ses vi igen nästa fredag. Hej då!